Ja, då fortsätter vi 6-1 som vi sa till ja, inte SK. Det är det som är det stora förvånandet just nu. Det är inte till SK. Och här kommer de in på bombplatsen. Och där har vi super HTV-lag. Vilket inte alls håller. Och det ser ut som vi står och skjuter mot någon där helt hållet. Men vem har vi uppe? Det är inte Robban heller. För det är jättelag över. Forrest plockar Romski här och springer tillbaka. Han är den som lever. Det är så faktiskt. Så att det kommer sticka upp till 7-1 här nu. Så det här kommer inte alls hålla. Och där kom timeout som de skrev där innan, som vi säkert hade timeout ett tag. Så det nu kommer vi se de nya runderna här nu i efterhand. Så förhoppningsvis får vi ingen ny timeout. Och där kom Reddy. Så att det är den där vi fick sitta och vänta på. Det var faktiskt så att SK tog en timeout. Det var väl faktiskt läge att de gjorde det när de förlorade upp till 7-1. Att förlora mot Mym nu, som inte haft några problem överhuvudtaget. Vilka har de vunnit mot? Frag Executors har de inte vunnit mot. Men de slog det här laget jävligt enkelt. Men nu har SK det jävligt svårt. Så nu gäller det i helvete att tagga till. All right. Låt oss se. Låt oss se vad vi har här. Vi kör den här lite och ser om ni kan hjälpa oss ta oss till även bättre skäden ute. Oj då. Foxen plockar på Force Dir uppe där på Bananas. Helt Bananas. Där plockar Romski Get Right. Han plockar Face. Här har inte gett någonting. Han plockar Allen. Kan han ta Robban? What the fuck? Han har ju för fan ändå vapen. Kom igen nu, Robban. 8-1 till Mym. Vakna till SK. Vi spinner vidare. SK som sagt har fått någon sorts hjärnsläpp mot Mym. Spränger och vad man säger. Om de har varit ute och fått lite extra energi igår kväll. Eller på något sätt lyckats lista ut vad som har gått fel. Så har SK på något sätt lyckats hitta det som kan gå fel. Jag vet inte. Nu är i alla fall Neko här. Så det ska inte gå på något annat väg än till Mym. Så vi kommer få se en ny jätta där. Och det gick fort också. Dosia och Erik fick plocka ett par Ekos var. Och där är vi uppe på 9-1. Get Right, Face, Forest, Robban. Fan. Ladda nu då. Ta en titt på scoreboarden här och ser. Robban plockar exek inledningsvis där. Get Right också på Dosia. Kolla, Allen plockar Edik också. Bucket där uppe i rummet och Face... kommer in med planten. Vem har vi kvar? Vi har två stycken kvar. Vi har Romski och Fox. Romski som var riktigt jävla bra på rundan innan där. Mot vapen också. Om det inte varit helt fel på den här HLTV. Men det såg ut som alla hade vapen där rundan också. Ja, kolla där Romski. Jag plockar den i alla fall. Getrat också. Getrat plockar sista på Foxen. Och där har vi andra rundan till SK. Viktigt. Riktigt viktigt. Då får vi tagga till. En förlust mot ett Mym skulle inte sitta fint för svensk del. Sen så, jag vet inte om vi har en Monk lyssnande här. Men jag säger det som jag fick uppleva. Eller jag väntar här lilla samtal till efter den här rundan. Eller det här lilla storyn som jag hade idag. Via Skypen. In på bombplatsen. Säck plockar två stycken. Face och Force plockar varsin också. 3-mot-3 läge. Vi har en ner i bomb. Eller förlåt, i lilla sanden. Här har vi Säcken. Går under där. Force kommer in. Ska han gå för planten? Här kommer Robban. Han kollar bort mot mitt. Här Face med planten. Force plockar Säck. Robban har kollen där borta nu. 2-om-3. Foxen med AVP'n. Kollar ner mot stora sand. Kolla igenom det där lilla gallret. Det funkar inte. Romski plockar Robban. Rullrollan kommer också plocka Force. Romski är fucking het just nu. Här kommer även Fox framåt. Oh, Face håller ner och plockar bara två. Riktigt jävla viktigt. 9-3. Puh.
Vackert av Face. Det där kändes som det skulle kunna gå till mymden också, men viktigt av Face som visar lite. Jävlar anamma. Det jag skulle säga i alla fall var att jag innan idag så satt jag faktiskt inne på min ritningslektion och följde allting via Vivos chatt via Skypen. Han skrev ner alla resultat och skrev där. Det var Fnatic mot Lions. Och Fnatic hade en jävligt stor ledning. Vet inte exakt vad resultatet var, men för fan, då är det givet. Efter att de tar pickan där också, då är det fucking med klart alltså. Men så igen så... så cursar man skiten. Man säger någonting om resultaten. Du vet hur det är på Rakakar när vi uttrycker oss om resultat och vad det kommer bli i matcherna, så cursar vi skiten. Och så blev det lika. Inte för att jag nödvändigtvis kände så här att det måste vara så att Fnatic vinner det, men det var det jag trodde. Och så blev det inte så, det blev lika istället. Romski plockar i alla fall allen där. Vi ska kolla in på scoreboarden och se vad för läge just nu. Vi har 2-4 läge här nu. Det här är SK underläge igen. Nu gäller det att get right. Och vem var det mer? Jo, Face. Ja, just nu bara Face. Så att, ja. Det hölls i en runda riktigt bra räddat av Face. Men det är någonting som har hänt med SK under natten här nu. Det är någon, hela gänget är magsjuka. Eller allihopa har liksom legat med varandra. Och det känns inte bra gänget. De är stela liksom på något vis. De har inte riktigt kombinationen. Du vet hur det är dagen efter man har varit med en brud. Va? Liksom, det är liksom one night stand. Och så här, tjena, kan inte du bara dra? Typ den. Det var bra igår, men inte lika bra idag. Man skulle kunna se det så just nu. 10-3 i alla fall för Mym just nu. Och SK måste plocka de här sista två för att nu jävlar. Nu gäller det. Romski som har varit riktigt stark här nu senaste 5 runderna. Riktigt säker. En person vi borde ha koll på. Men hellre här på Allen nu då, som gärna kan få ta inledningsrundan. Inte det. Där stod Dosia typ chockar. Vad fan stod han precis runt hörnet eller? Jävla no-position. Gjorde säkert. Jag vet inte fan vad han stod någonstans. Vi såg inte det. Men plocka 3 stycken jävligt snabbt. Du kommer få sig runt hörnet. Nu plockar han Fox. Inte en jävla chans har han. Är det otroligt. Nu smoke där, Erik plockar sista. Här kan ni få se på scoreboarden 15-5. Romski som, vad jag kan minnas i början, bara för ett par runder sedan, ja, 5-6 runder sedan, låg nästan sist på listan, har tagits upp längst upp nu med 15-5. Jag kan ha fel där, men jag tror det. Get right best på 6-12. 6-13 på Allen. Det är inte bra score. Elva-3 i alla fall till Mym nu. Och Romski står inne på B. Ska han plocka sista rundan också? För Mym. Visar riktig jävla styrka. Bomben plantad från Robban. Face med digen där bortifrån. Foxen på den. Allen svar på Romski. Foxen runt med AVP'n till. Den där kan han inte missa. Allen riktigt bra med digen. Plockar den i pannan. Erik också plockar Allen svarar. Men kolla, nu kommer de in här och de bara kör över och nu är det slut. Det är 12-3 till, ja. Fan, han var kåt på den defen då. I alla fall 12-3 till Mym. Och jag kan anta att nu här halvvägs in i den här rundan så kommer de vilja ha sig ett litet snack. Ett litet snack i SK. Jag skulle bli väl förvånad om ifall de är redo. Eller förlåt mig, de är redo tydligen. SK är redo. De är redo på att ge sig på det här redan. Jag skulle vilja ha mig ett litet snack efter en sån här förlust. De har i och för sig redan haft en timeout och kanske inte får så mycket tid emellan. Så i så fall så är det egentligen bara att köra vidare. De har skrivit ready. Det kanske är så att Mym behöver tid. Nej, det behöver de inte heller. Det är dags att köra vidare den här matchen. En match som vi hoppas att bli en riktig jävla superupphämtning. En riktig så här, ja, nagelbitare som vi fick se igår när Fnatic slog Na'Vi. Men ja, vi hoppar in in game.
behöver inte ens säga det. Den här pistolrundan är ju ett måste för SK just nu med tanke på att de är på det dyrare lagets sida och att förlora här håller inte överhuvudtaget. Och rätt gör de Mim också genom att köpa en del USB i alla fall. Erik inleder med en USB på Getright. Allen svarar, men Erik får även face där uppe i matrummet. Nu rör sig däremot Mim in på lilla bombplatsen. Planten kommer komma där. Nu ska vi se vad SK ska göra. Det ser ut som att det inte kommer gå vägen här överhuvudtaget. Robban på vägen där. Det ser ut som Säck vet vart han är redan. Jag såg inte det, men Robban plockar honom i alla fall. Romski på sidan mot bananen. Robban plockar honom också. Riktigt jävla snyggt. Har vi någon kvar, SK? Vi har Allen. Kan han ta sista också? Det kan han inte, men det var riktigt jävla fucking nära. 1-0 där till Mim och ta sig upp på 14. Eller vad fan blev det? Blev det 12-3? Eller 14-2? Det var 12-3. Vad fan blev det? 12-3. Tack så mycket. Läser jag i chatten. Så att, ja, oavsett, svårt blir det nu för SK. Och som Arjungen antar att det var, inte Arjungen, men skriver GG kanske. Vi kollar på Mym nu när han kliver in här mot den inre, den lilla bombplatsen, det vill säga B och... Ska det stå ett chockerande SK där eller har de stäkat på andra sidan? Här är inte en käft i alla fall, det är en sån som jävligt säker. Getright kom faktiskt på sidan och inleder och plockar första. De måste nästan ta den här nu mot de här gubbarna. Fox svarar på Getright att han plockat den första, men där kommer ju facen. Och bomben är inte faktiskt nere, hör jag på att säga. Jag trodde den var nere, det lät som det. Men det var de här skotten som trillade ner som det är som en liten pip där istället. Men Robban plockar också, Robban plockar en till! Viktigt nu, riktigt bra. Erik plockar Allen. Plockar även Forrest och plockar även Robban. One on one läge just nu. Face mot Erik. Och Face kommer inte ens försöka. Jävlar i mig, jag trodde han skulle vara borta och försöka på det här. Men det är... okej, det är för sig inte slut. Jag trodde han hade plantat. Never mind. Där ser man hur mycket koll vi hade just nu. Jag trodde bomben var ner och det var dags att avsluta runda. Men Erik ner på 6 i HP. Medan vi har 50 på face. Så kommer här på bananen. Men nu är frågan om han inte är lite för långsam. Nej, det håller inte. Det går inte. Han är för långsam när han kommer upp dit. Men han vet ju inte att han är på 6 i HP. Och där är uppe på 14. Han hade under antagligen inte ingen kit heller. Så att... Så frågan är om han hade kittat eller inte, men oavsett så var han uppenbarligen för jävligt mycket för långsam. Men lätt att säga här nu efterhand. Vi kan se här nu, Mym, aggressiva. Mot övre bombplatsen. Här kommer Erik ner nu i kebaben och ska han ut här i mitten. Här ute har han faktiskt boostat upp också, så att här kanske vi kan plocka den här. De är för fucking... Ja, nu har sett den, att de har... Bussat upp varandra där och sitter där. Men nu flyttar de självklart därifrån. För det är ju ingen smart sak att sitta kvar där. Erik kommer ut och plockar Forrest. Dosa plockar Robban. De kommer ta sig upp på 15 studier som det ser ut just nu. Om du tar den här också. Nej, det är klart att inte gör det. Dosa plockar den också. Så plockar han till. Ja visst, varför inte plocka Getright också. Då har vi bara face kvar. Och där sitter den också på face. Och så har vi fucking 15. Hur fan händer detta? Jag blir så besviken. Ja, det här är en runda
Det här är en runda som är vinna eller ja, vinna måste man, inte försvinna nödvändigtvis, men ja, för att hålla sig kvar i den här matchen. Uppe på 15 just nu. Vi har tre runder för SK. Måste plocka resten. Och det är inte spelat mycket vapen och grejer för SK heller. Det är någonting som har hänt. Och det enda som går att förklara det hela är, som vi sa innan, en one night stand. Dagen efter vill man egentligen inte veta av det. Men 4-4 just nu, där kommer de fram. Get Right försöker plocka två stycken snabba jävla såna där, men det funkar inte riktigt heller. Och det här får inte Face heller in någonting. Forrest däremot på säck, kan han göra någonting annat? Nej, Romski svarar fort på Forrest. GG skriver Get Right. Han vet att det är slut. GG kan vi nästan också säga. Men vi ska väl se det ut i det sista för att inte ja, anta någonting. Och tittarna frågar, krökade de igår, Montro? Ja. Krökade ni igår, Get Right och gänget? Det är fucking frågan.